gången sitter de tillsammans och berättar om sin far som de kände honom. Samtidigt berättar Malou för oss om tankar som väcks inom henne före, under och efter mötet. Statsminister Olof Palme är död. Han mördades mitt i centrala Stockholm strax efter klockan 11 igår. Den 28 februari 1986 mördas Sveriges statsminister Olof Palme. Han är på väg hem tillsammans med sin hustru Lisbeth från biografen Grand när han skjuts ner på Sveavägen i Stockholm. Sonen Mårten hade varit på samma bio med sin far och kände sig orolig när fadern skulle promenera hem utan säkerhetsvakter. Ja, det kommer jag faktiskt ihåg att jag tyckte att de skulle ta taxi för att det var farligt att gå så att säga, eftersom det var en fredagkväll och så vidare. Mm. Men då ville han ville promenera för att han ville ha så stel i benen så han ville sträcka på sig, suttit hela dagen på kontoret. Olof Palme mördades på en offentlig plats, precis som Israels premiärminister Yitzhak Rabin och Egyptens president Anwar Sadat. Jag har mött änkorna Leah Rabin och Jihan Sadat som har berättat om morden, om sorgen och saknaden. Och jag tänker på Olof Palme. Nu är jag på väg till hans äldsta söner Joakim och Mårten Palme. Och för första gången sedan mordet för 14 år sedan sitter de nu tillsammans och berättar om sin far. Något som de länge tvekat att göra. Och visst finns det paralleller till morden i Mellanöstern. Ja, men vad jag kom att tänka på med din intervju med Leah Rabin var ju att hon skildrade hur utanför deras bostad stod då varje fredag folk och demonstrerade och skrek hatord. Det var precis samma bild som då på Västerlånggatan utanför mina föräldrars hem då, där folk hade demonstrationstillstånd och stod och skrek hatord. Va? Och det, den här stämningen tror jag är en viktig, lägger en bakgrund till det här brutala våldet va, som både Rabin och vår far då blev offer för. Tog man inte det då på allvar? För det är ju det Rabin berättar, att de kom ju varje fredag och stod och skrek de här hatorden och samma sätt var utanför era föräldrars lägenhet i Gamla stan? Ja, jag tyckte att man, bland annat Ingvar Carlsson reagerade mot att man så att säga, i det politiska officiella samtal, tidningar och politiska ledare inte tog den här kampanjen på riktigt allvar. Hur reagerade Olof själv på det här? Vande han sig i att det ständigt fanns där? Det tror jag inte. Jag var vid ett tillfälle i USA och han skulle ha ett möte på utrikespolitiska föreningen där i New York och utanför den här lokalen stod det svenska EAP och demonstrerade. Va? Så han liksom, oavsett om han reste över Atlanten så förföljde den här hatkampanjen av honom. Så det är svårt att tro att han kunde gå oberörd från det där. Jag tycker man, eller jag minns den här tiden innan mordet så att säga, som kuslig. För att det var så oerhört mycket såna här hatkampanjer efter valrörelsen 85. Då med, jag kommer ihåg till exempel så var det ett bokförlag som gav ut en bok som heter Barn skriver till Palme. Och det var inte alls barn som hade skrivit det där, utan det var en aggressiv satiriker som hade suttit och skrivit aggressiva brev. Och sen så hade de låtit barn texta det där. Och rita små teckningar till. Så att det såg ut som det var barn som hade skrivit till Palme. Och det är ju rätt skruvat tycker jag att ge sådana här förvanskade texter. Va? Sen kommer jag ihåg också sådana här moderata ungdomsmuffarna hade sådana här jag tror att de hade sådana här oerhört
illasinnade så här palmebuster som är överkryssad palme, va, på tröjor med sånt på. Och sen så var det något annat sånt här högerförbund som hade piltavlor, va, som form av min far. Och det, när man tänker tillbaka på det, jag tror inte jag tänkt på det då, men när jag tänker tillbaka på det så ger en kuslig känsla faktiskt. Mm. Var du rädd för att han faktiskt skulle bli, kunna bli mördad? Ja, eller det var i alla fall någonting som var möjligt, va. Och just den här otäcka stämningen, va, som spred sig. Det kom ju liksom i vågor att sen 60-talet, va, så kom det där. Men jag tror att den var mycket stark på 80-talet också. Olof Palme blev en av Sveriges mest färgstarka politiker, men också en av de mest omdiskuterade. I talarstolen kunde han uppträda både arrogant och aggressivt. En debattstil som väckte starka känslor. Men han kunde åtminstone diskutera vad de borgerliga ska göra om 3 veckor om olyckan är framme. Men Gösta Bohman kunde ju aldrig förlikas med det, att de delade bänk i riksdagen och hade rätt trevligt när de satt och pratade. Så gick de upp i talarstolen, då blev Bohman då hårt attackerad. Då kunde han inte riktigt förlikas med att det växlade då. Men jag tycker just det handlar om att det är liksom olika roller man spelar. Antingen är man riksdagskollega eller så är man debattmotståndare. Man kan liksom inte vara likadan i de här olika situationerna. Jag tror att det där var mycket, alltså han var ju, han gick på college i USA, då gick han och läste så här retorik, va, och för någon väldigt känd lärare som han var mycket influerad av. Och enligt honom så var liksom politiska debatter var inte till för att man skulle komma fram till något konsensus, utan att man skulle så att säga tydliggöra skillnader mellan de politiska alternativen. Och då var det så att säga tillåtet att vara aggressiv mot motståndaren och i syfte att liksom få fram 2 ståndpunkter. Mm. Jag vet att det finns en historia om Pingis, att han hade en speciell taktik som han sedan använde också i de politiska debatterna. Han låg lite lågt och lät er leda först, var det inte så? Och sen började han... Nej, han spelar oerhört defensivt. Okej. Okay. Han lät motståndare misstagen mycket. Men sen, jag menar, mot oss barn när vi var klart underlägsna, då lät han oss komma i en närmast ointaglig ledning för att det skulle bli lite spänningsmoment. Eller? Och sen, vem var det som vann? Nej, det beror på om man bedömer läget rätt. Olof Palme kom från överklassen, men han valde att leva ett enklare liv. På 60-talet flyttade han med hustrun Lisbeth och barnen till ett radhus i den nya Stockholmsförorten Vällingby. Joakim och Mårten minns biomatinéerna på fontänen och kondisbesöken med pappa på helgerna. Radhuset i Vällingby blev en världssensation. Utomlands var det många som undrade hur en statsminister kunde bo så enkelt och oskyddat. Det var ingen lyx och slöseri hemma hos er i Vällingby. Nej, jag tycker inte det. Nej, men det var det. Man fick veckopeng, fick man som den som hade lägst veckopeng i klassen som mycket fick. Det var ja, fast en gång så kom man hem och då har varit på någon sån här arbetsplatsbesök på det där stället jag pryade. Och då hade de fackliga förtroendemännen där, de hade ju nämligen intervjuat mig vad jag hade i veckopeng. Och så hade de förhandlat upp den då, så han fick komma hem då och ge lite höjning i veckopeng. Det fanns ju en väldigt viktig plats där ni för det mesta fick vara i fred, Fårö. Där ni var på somrarna. Ja, hur var somrarna på Fårö? Var han ledig då? Verkligen ledig? Ja, det blev mindre och mindre, va. Först hade han ingen telefon. Och sen kom telefon och han jobbade lite varje dag. Men det var en kontrast mot andra vardagen ändå. Jag kommer ihåg att han hade ju ett litet kontor på stranden med en låda så här, som han hade hällt upp papper på, böcker och sånt där. Så. Ja, när han hade min badare så satt han och hade... Jag hade ett litet kontor där. Ja. Pratades mycket om jämställdhet, men han var inte speciellt jämställd hemma, vad jag förstår. Han lagade inte mat direkt? Nej, han lagade aldrig mat. Han kunde uttaget inte laga mat. Så att han var inte kunde, så att, man kan väl lära sig. Nej, han var så oerhört opraktisk så att jag tror att han hade väldiga problem att lära sig att laga mat.
Så att det är vi oerhört tacksamma för att han inte behövde laga mat. Och att inte vi behövde äta mat. Ja. Hur var det med dammsugningen? Då demonstrerade han någon gång i telefon att han var så jämlik. Var det du som Ja, just det. Det var Ullsten som ringde när Ullsten var statsminister. Av någon slump så råkade han just då dammsuga. Då. Vilket hände rätt sällan. Vilket hände rätt sällan. Men han började då prata med Ullsten. Och när dammsugaren stod i köet. Jag försökte stänga av dammsugaren för han skulle få lite lugn och ro. Men då avvärjde han det därför att han ville då visa Ullsten som då ville själv framstå som otroligt jämställd. Men det som verkligen var det. Sen möjligt att han ville avsluta samtalet med Ullsten också. Såg dammsugning som ett bra svep själv. Mm. Hur lika är ni honom? Vad känner ni igen i era egna personlighet? Ja, det är svårt att bedöma. Tycker jag. Till utseendet är ni lika honom. Ja, men det är lite över. Det är ingen som har hans näsa, tror jag. Nej. Men ja. Jag tror att jag tycker att mina yngre bröder är mer lika honom än vad jag är. I sina personligheter? Ja, just det, men det kanske är så att man ser det. På vilket sätt är de mer lika? Ja, det vet jag inte, men känner du lik honom? Nej, inte så speciellt, tycker jag inte. Om ni skulle själva välja en bild, en historia som beskriver honom eller något minne som beskriver honom som ni skulle vilja dela med andra människor, vad skulle ni välja då? Alltså min minnesbild är att han sitter framför tv:n ganska nära och hur han tar enormt starkt intryck av hur han ser hur de bomberna faller över Hanoi i enorma mängder. Och hur sen han gör det här uttalandet hemma i köksbordet och det rullar in då för första gången, enda gången tror jag egentligen ett tv-team i vardagsrummet. Och det tycker jag då att den här kopplingen mellan en djup frustration då över hur våld, militärt våld används på det här sättet och att själv vilja agera och agera. Det man nu gör, det är att plåga människor. Plåga en nation för att förödmjuka den. Tvinga den till underkastelse under maktspråk. Och därför är bombningarna ett illdåd. Och av det har vi många exempel i den moderna historien. Och de är i allmänhet förbundna med ett namn. Guernica, Oradour, Babi Yar, Katyn, Lidice, Sharpeville, Treblinka. Där har våldet triumferat. Men eftervärldens dom har fallit hård över dem som burit ansvaret. Nu fogas ett nytt namn till raden. Hanoi, julen 1972. Ja, det stormade ofta kring Olof Palme. Den affär som kom att bli den sista i hans liv är den så kallade Harvard-affären. En affär som kom att dominera valrörelsen 1985 och där sonen Joakim var huvudpersonen. Han föreläste på Harvard. Ja, just det. Och anklagelserna var att han hade använt arvodet till för att du skulle kunna studera där. Det blev någon slags bytesaffär. Ja, just det. Det fanns ingen sån överenskommelse. Men däremot så fattade Harvard det här beslutet. Men det var ganska långt efter att han hade varit där och föreläst. Mm. I skatteenseende så blev hans linje som vann, så att säga, min fars uppfattning att detta var ingenting han skulle skatta för i Sverige. Mm. Det slutgiltiga beslutet kom ju först efter hans död. Mm. Men han hade fått ett positivt utslag redan i december 85. För det var det handlade om, att han inte hade tagit upp det här som ett... Att han inte tagit upp det för inkomstbeskattning. Mm. Mm.
eftersom man visste att det här skulle användas av hans politiska motståndare, så hade han konsulterat de som hade skrivit lagarna och de främsta skatteexperterna på hur ska jag agera i det här fallet. Och så hade han följt deras råd. Så att han var ju fullt medveten om möjligheten att det här skulle utnyttjas. Och sen tyckte att han hade gjort rätt. Och sen blev då att skattemyndigheterna i första omgången inte gick på hans linje. Och så försökte så att säga de politiska motståndarna att ändå utnyttja det här i 85 års valrörelse. Så jag tror han var djupt besviken då att valet inte kom att handla om sakfrågor utan just den här affären. Var det inte också att du var inblandad, att du drogs in i det, hans egen son? Ja, kanske det. Före mordet brydde sig Sveriges statsminister inte särskilt mycket om säkerheten. Ett exempel på detta är när Olof Palme var försenad till ett flyg. Han ringde sina säkerhetsvakter som hämtade honom och körde i hög fart mot Arlanda. Och så fick de punktering och så började de byta däck. Och då hoppade han ut där vid motorvägen och ställde sig och lyfta. Mm, Sveriges statsminister. Just det, precis. Mm. Och så stannade någon kille i här, svart Saab Turbo. Så hoppade han in då och så körde de till... Han är ingen aning vem det var som satt och körde. Nej, och så, precis. Och sen hann han med planet på det sättet. För det här måste jag ändå ge en bild av att det var ändå otroligt att någonting skulle kunna hända honom. Ja, just det. Det tror jag uppriktigt att han... precis, att han... just det, jag tror inte han tog så här hot på allvar, det tror jag inte. Den här intervjun skulle handla om den levande Olof Palme. Som politiker, människa och far. Men det var svårare än jag trodde. Mina tankar kretsar fortfarande kring mordkvällen, men frågorna är svåra att formulera. Det här blev ju ett mord som förlamade Sverige verkligen. Som alla sörjde och deltog i det. Den känslan fick man, en stor nationell sorg. Var det här svårt för er att sorgen inte fick bli privat utan delades av så många? Nej, tvärtom. Tycker jag i alla fall. Ja, men om bara varit vi som varit ledsna så hade det ju känts tyngre. Om du förstår vad jag menar. Men så det tycker jag inte. Utan det var ju snarare ett stöd att så många visade omtanke och uppskattning. Mm. Hur viktigt är det för er att det blir uppklart? Rättsligt uppklart tycker jag att det är väldigt viktigt. Jag vet inte, det är klart att det vore ju oerhört bra om det blev uppklart, men eller så att säga rättsligt avgjort, va? Men det är blir det inte det så får man väl leva med det också. Det är inte, jag menar det rättsligt uppklart. Ja, jag menar att jag uppfattar att det är sakligt, det är ganska klart hur det gick till. Men att det har inte fått en rättslig slutpunkt. Vi skiljs åt och jag har fortfarande inte ställt frågorna om mordet. Frågor jag borde ha ställt men som kändes för svåra och privata. Jag kontaktar Joakim och Mårten och frågar om de skulle ha svarat på samma frågor som jag ställde till änkorna i Mellanöstern. Nej, svarar Joakim. Det är för privat. Ja, säger Mårten. Och då går jag tillbaka till honom och ställer de frågor jag tvekade att ställa första gången. Jag kommer ihåg att min pappa hade tagit någon filmtidning i vestibulen till biografen. Och när han ville titta vad det var i den där, om det stod något om den här speciella filmen som jag hade sett. Och då så ställde han sig och försökte se det där i skenet av en gatlykta, men sen så räckte inte ljuset tillräckligt så att han vände sig mot
skyltfönstret i den här bokhandeln som var upplyst. Och så precis när han vänder sig mot skyltfönstret så slocknar ljuset inne i affären. Och det där tyckte vi var konstigt. Och så tittade vi efter om det var någon inne i affären. Men så såg vi ingen. Och sen så tyckte jag... reagerade då på att det var konstigt? Ja, det tyckte vi var konstigt. Men senare så har det framkommit att det var en timer som slog av. Mm. Lite efter 11 år. När vi skiljs åt så, och vi går i nordlig riktning på Sveavägen. Då, när jag kommer förbi precis innan biografen så är det en person som står och tittar in i skyltfönstret där. I affären som är precis innan. Varför kommer du ihåg honom? För att han stod ensam där. Det var helt tomt på gatan. Och han står in och tittar in i ett mörkt skyltfönster. Jag tycker det var konstigt. För du identifierar honom i polisföraren sen som Christer Pettersson? Ja, precis, just det. Mm. Fast jag pekar ut honom i osäkerhet, så att säga. Så att det inte... När får du reda på vad som har hänt? Det var min mamma som ringde. Det var väl någon gång vid 12-tiden kanske, eller? Ja, jag kommer inte ihåg, men strax efter mordet hade skett. Vad fick du reda på då? Vad sa hon? Nej, hon sa att de hade blivit beskjutna alltså, och att min pappa var sårad helt enkelt. Kan du, om du försöker ta fram minnesbilder när du kommer till sjukhuset, kommer du ihåg vad du kände? Massor med poliser, du vet fortfarande inte vad som har hänt. Nej, det enda man kommer ihåg att man var chockad och förvirrad. Så att säga. Mm. Och där på sjukhuset så börjar gå upp för vad som har hänt. Ja, just det. Eller vi informeras av en läkare efter ett tag. Mm. Vad händer sen? Kommer då strömmar det till människor? Eller? Ja, vi fick sitta i någon sorts avskilt rum där. Och sen kommer det ju in massor av Ingvar Carlsson och såna här andra regeringsledamöter och så här, kommer in där. Mm. Och... Ingvar Carlsson som är en vän till er familj också. Ja, just det. Precis. Mm. Så det talas hela tiden om att det här är ett ouppklarat trauma, men så är det inte för er familj. Nej, det tycker inte jag. Och jag tror inte att... Jag tror att man... Jag tror att man stirrar sig blind på det här juridiska, att det skulle vara... Att det skulle vara förlösande så att säga om någon dömdes för det här brottet. Mm. Det tror inte jag att det är riktigt. För att jag tror att det kommer alltid att finnas folk som ifrågasätter om... Även om någon döms så kommer det ifrågasättas om det verkligen är så att det var rätt. Mm. Så att jag tror att det kommer alltid att finnas folk som hävdar andra teorier och... Jag tror att det här med konspirationsteori tror jag är en psykologisk mekanism alltså, inför såna här dramatiska händelser. Mm. Så den punkt som alla talar om som måste sättas, den har satts för dig? Ja, det kan jag tycka. Mm. Men, och jag tror inte att den kommer att sättas med juridiska medel så att säga, utan mer att om man gör en så fullständig polisutredning som det går, så har man gjort det bästa möjliga. Sönerna Mårten och Joakim vill inte att mordet ska överskugga minnet av Olof Palme. De vill minnas honom som den person han var när han levde. Men frågan är hur många av oss andra som kan det. Så länge det inte finns någon rättslig slutpunkt står den mördade Olof Palme i vägen för den levande. Då kan vi inte tala om honom, kritisera honom eller analysera honom på det sätt han förmodligen själv hade velat om han hade levt idag.